Hej. Välkommen till Webbstjärnan och Lärarförbundets andra frukostseminarium som kommer att handla om Wikipedia. Vi har bjudit in Wikimedia Sveriges ordförande Jan Ainali som ska prata om hur Wikipedia fungerar och hur ni kan jobba med det i skolan. Själv kan jag väl säga det att vi på Webbstjärnan, vi är ju en sån där förespråkare utav att man använder Wikipedia. Och anledningen är väldigt, väldigt enkel. Den ligger nämligen, om vi tittar på våran lilla... det ligger nog där. Det ligger i Creative Commons-möjligheterna. Det är fritt. Wikipedia är en fri resurs. Och det mesta som man vill ha, man vill skapa innehåll på webben. Och man kan inte skapa allt innehåll själv. Och då är Wikipedia en outtömlig guldgruva, skulle jag vilja säga. För att få ett innehåll på en webbplats. Och då blir det väldigt konfliktfyllt när man första instinkten är nej, Wikipedia ska jag inte använda för det är inte säkert, det kan jag inte garantera. Och det finns massor med sådana svårigheter med Wikipedia, det ska inte jag påstå. Men vi förespråkar det därför att de har en fri licens på verket och det gör att man kan bearbeta det, man kan fritt använda bilder därifrån. Webbstjärnan är ju, vi har ju gjort en beskrivning av webbstjärnan som en liten spelplan. Och där kan man ju säga att det handlar om innehåll. Det handlar om att publicera skolarbete på nätet och det handlar om innehållet. Och skillnaden med att skapa innehåll på nätet eller skolarbete på nätet jämfört med att göra skolarbete i klassrummet, det är ju just att man kommer i kontakt med upphovsrättsfrågorna. Och man kan ducka för det och tänka att man frågar om lov för allting. För det är ändå det man måste göra. Det där, jag kan säga utifrån egna erfarenheter, mina elever tröttnade ganska fort på att fråga om lov. Och Wikipedia, eftersom jag sa att vi använder Wikipedia, då blev Wikipedia den främsta banken för att hitta information. Och sen så använder man citat från andra källor. Citaträtt har man ju fortfarande. Men bilder och bildmaterialet blev jätteviktigt. Nu tycker inte jag, och där får ju Jan slå mig på fingrarna. Jag tycker inte att Wikipedia har det roligaste bildmaterialet faktiskt. Men nu ska jag passa på. Just nu har de en kampanj eller en tävling som heter Wiki Loves Monuments. Som är möjligt att bidra med bilder och bildmaterial till Wikipedia. Och de har väldigt mycket bilder på just fundament eller monument eller byggnader. Men de är så tråkiga. Så ni som är bra på att fotografera, ut och fotografera och se till så att det blir riktigt, riktigt bra bilder på Wikimedia. För det ligger ju inte på Wikipedia utan ligger på en annan sista sajt. Därmed ska jag lämna över ordet till Jan som faktiskt är vår gäst idag. Varsågod. Tackar. Ser ni det? Ja, vi ska prata lite grann om Wikipedia och i utbildningen. Och jag är från Wikimedia Sverige och som Kristina nämnde här så är det under ett fritt material. Jag tänkte bara göra en liten så här check på ni som sitter här. Det är svårt att se vad de på nätet gör, men hur många av er har redigerat på Wikipedia? Några stycken i alla fall. Ja, lite mer. Då har vi lite nytt också. Och så kanske lite info till er som redan har gjort det. Jag kommer lägga upp den här, jag har inte hunnit ännu på morgonkvisten att lägga upp presentationen på den där webbadressen. Men jag kan twittra ut den sen så att alla ser. Imagine a world where every single person has free access to the sum of all human knowledge. That's what we're doing. Det här är liksom själva visionen, missionen bakom Wikipedia och de andra systerprojekten. Det är det vi försöker göra. Det är ett ganska högt mål. Men det är ett ganska bra mål. Så vi orkar sträva på fast det går ganska... Inifrån så kan det se ut som det är ganska långsamt. Utifrån om man tittar att det finns 4 miljoner artiklar på Wikipedia eller 13 miljoner bilder på Wikimedia Commons som Kristina nämnde där alla bilder ligger. Så går det ju ändå rätt fort i alla fall. På svenska Wikipedia så skapas det ungefär 100 nya artiklar varje dag. Så det växer på. Snart passerar vi 500 000. Men vad är Wikipedia då? Det, liksom, det här är en grundfundament för att man ska kunna använda sig av Wikipedia i skolan. Och det finns 5 stycken grundprinciper som jag tänkte gå igenom lite grann. För att har man tagit dem till sig
då är man väldigt väl på väg i att kunna använda Wikipedia utan att behöva läsa alla andra hundratals riktlinjer och policy som finns i regelverket bakom. Det är ganska komplicerat. Men med fem grundprinciper så kommer man långt. Och det första är att det är en encyklopedi. Det är ett uppslagsverk. Och det är alltså inte en samling länkar. Det är inte en telefonbok och det är inte en nyhetstidning. Utan det, man kan tänka sig, skulle det här höra hemma i en encyklopedi, då ska det in på Wikipedia. Nu har vi väl lite mer givmilda gränser på när det anses vara relevant för ett uppslagsverk jämfört med vad många traditionella uppslagsverk har. Så det finns mer att skriva om helt enkelt. Men det där är någonting som man bör ha med sig, och det är någonting som kan ställa till problem, för att om man vill skriva till exempel om sitt skolband så skulle det knappast få en artikel i ett annat uppslagsverk, och det är oftast därför sådana saker raderas även på Wikipedia. Och det där är en sak som nybörjare ofta tyvärr springer in i, att de skriver om saker som kanske ligger dem själva väldigt varmt om hjärtat men som inte är allmän nyttigt på ett sådant sätt att alla vill eller behöver ha reda på det. Så det är den första grundprincipen. Den andra är att det som står, det ska vara neutralt. Och det här är ju svårt. Det är svårt att vara objektivt neutral. Det vet alla som bidrar mycket på Wikipedia om. Men det handlar om att försöka skriva utifrån ett faktaperspektiv, att om det finns flera synpunkter på ett ämne, att ge dem tillbörlig vikt. Alla de synpunkterna. I många olika artiklar som är omtvistade så finns det ett avsnitt kritik mot eller alternativ synvinkel och sådär. Men det betyder ju inte att alla som har en annan åsikt om ett ämne ska få plats. Utan det här handlar också någonting om vilken tyngd finns det bakom det här. Att säger till exempel om någon får ett Nobelpris för en vetenskaplig teori och så sitter det någon egen liten forskare hemma på sin kammare och säger någonting annat, så väger den där faktiskt lite tyngre för att det har gjorts en utomstående bedömning på det hela. Men det är ganska svårt att skriva neutralt. Och det är ännu svårare att skriva neutralt om det är någonting som ligger en själv nära. Som Kristina redan var inne på så är det fritt innehåll. Allting, när man skriver på Wikipedia så ligger det under Creative Commons erkännande dela lika. CC-BY-SA. Och det har massa fördelar. Och några saker man bör tänka på. Det som är fördelen som Kristina nämnde var att man kan använda det här utanför Wikipedia. Man kan ta innehållet om man uppfyller licensvillkoren. En annan fördel är ju att, som för en del kanske också en liten nackdel, det är att även när man har lagt upp det på Wikipedia så kommer det att fortsätta bearbetas på Wikipedia. Man har alltså inte en slutlig röst. En artikel är aldrig färdig, utan det kan hela tiden utvecklas och byggas på. För de flesta ämnena så är det ganska naturligt, för att det fortsätter hända saker. Till exempel biografier om levande personer, de fortsätter man att bygga på. Och händelser och historien om länder och sådär. Och en sak som kanske är enklast av dem att förstå, det är att det finns en etikett. Det är så viktigt med att bygga Wikipedia att det finns en etikett för att vi ska sätta det som en grundprincip. Och det gör vi för att wiki i Wikipedia är ju en programvara. Ordet kommer från wiki-wiki, från hawaiianska, att det betyder snabbt. Och programvaran i sig tillåter att alltså vem som helst kan redigera på den här sidan som ligger på nätet. På Wikipedia behöver man inte ens logga in för att göra det, utan det är bara att trycka på redigera-knappen och sätta igång. Och då när det bidrar, alltså på, jag tror jag säger att senaste månaden så var det över 80 000 bidragsgivare som gjorde fler än 5 bidrag i juli. Nej, i augusti. Det var förra månaden. Just det. Tiden går fort.
Och när det är så många som samarbetar om någonting, då måste det finnas en etikett. Det ska finnas en etikett. Så även om alla får trycka på knappen redigera, så betyder det inte att alla får fortsätta göra det om de inte sköter sig. Man kan bli blockerad. Och den sista, roligaste och svåraste och mest missbrukade kanske av reglerna, det är att strunta i reglerna. Den här finns, det är den korta versionen, strunta i reglerna. Den långa versionen är, om det finns någon regel eller riktlinje på Wikipedia som hindrar dig i att skriva ett bra uppslagsverk, strunta i den och gör ett bra uppslagsverk. För att det är det som är målet med det hela. Riktlinjerna och policyerna är medel för att komma dit. Om man struntar i reglerna så får man vara beredd på att kunna backa upp det med bra argument, för att man kommer att hamna i en diskussion. Det gör man ganska ofta på Wikipedia, man hamnar mycket i diskussion. Nu har jag ingen direkt siffra på det, men diskussionssidorna, diskussionerna i bakgrunden, är en ansenlig del av den lagrade mängden som finns på Wikipedia. Så det var själva grundprinciperna. Men vilka är det som skapar själva Wikipedia då? Vilka är det som gör det? Och det är ju dels läsarna som skapar Wikipedia, för att utan läsare så skulle det vara meningslöst att skriva en massa saker. Det finns en ganska stor drivkraft hos de som skriver att bli lästa. Att de vet att de har skrivit i en artikel som har varit på första sidan på en dagstidning, så kommer den få jättemycket visningar. Och så kan man se sen också hur många visningar den har fått. Så läsarna är viktiga. Men det är framförallt bidragsgivarna som gör det stora jobbet bakom. Och läsarna, det går stadigt uppåt. Nu är det här är en månad gammal bild här. Men 470 miljoner unika besökare på en månad. Alltså nästan en halv miljard unika besökare. Så det är en fjortondel av världens befolkning som läser Wikipedia på en månad. Och här kan man se lite grann hur det varierar över de olika världsdelarna. Ett tag var det helt blockerat i Kina. Då var det ingen som läste Wikipedia där. Men den lite sorgliga historien är att för bidragsgivare så går det sakta, sakta neråt. Och det har gått sakta, sakta neråt nästan ända sedan 2007 där det peakade. Och här var det 82 000 i juni till juli där. Och det minskar någon procent. Det är ingen drastisk sjunkning, men det går lite sakta neråt. Och det här är ju en av de mest viktiga sakerna för oss som arbetar bakom. Att försöka få fler som bidrar. För att eftersom antalet artiklar ständigt ökar, men antalet bidragsgivare ständigt minskar, så kommer det bli mer och mer jobb att hålla ordning på allt det där. En intressant sak, eftersom Kristina nämnde Commons, så är det här spiken från tävlingen förra året. Så att då var det många nya som hoppade in. Jag ska visa en liten film här. If you have knowledge, why you must keep it by yourself? You must share it, I think. I liked that the purpose of this website didn't say website, didn't say wiki, didn't say internet, it just said free knowledge for everyone in their own language. When a community is open, it's really made of those who dare taking this invitation. And this is an invitation. Of course you don't have to take an invitation, but there is an invitation out there in an edit button to say, come be part. What you know is as important as what we know. You know, you're giving education to people. And not just any people, but the whole of the world. So I feel great by contributing to an encyclopedia that is accessible to virtually everyone in the whole world. It's just making yourself happy by helping others. That's it. Because I want to be happy, I help others. You're working together with so many different people from so many different cultures, and it's just amazing. The thing about it, for me, what it's really about, it's just really sweet people. You know, we've got all these really sweet people who are
just they get online and they're typing, and instead of yelling at each other or just having a conversation or reading about gossip or whatever, they're trying to build something that everybody else will find useful. I just think it's really sweet, really nice people. Så alla som var här i början, det var vanliga bidragsgivare som har blivit intervjuade och filmade. Den sista personen, det var Wikipedias grundare Jimmy Wales. Mm. Okej, okay, men rent praktiskt. Hur gör man? Hur redigerar man på Wikipedia? Det är ganska enkelt. Det är egentligen tre steg. Den första är, om man är inne på en sida, som till exempel webbstjärnan, så trycker man på knappen redigera här uppe. När man trycker på den knappen, då hamnar man i någonting som ser lite konstigt ut. Det här är själva redigeringsfönstret. I princip så kan man se all text som stod här, men det finns också lite olika syntaxtaggar, märkning här, som formaterar själva det. Till exempel så är de här hakparenteserna en länk till artikeln tävling. Inte så användarvänligt. Det jobbas jättehårt på att få det att bli bättre. Förhoppningsvis så har vi något ute redan i jul. Redan efter att ha funnits i 10 år. Så det jobbar jag på. Men efter att klicka på redigera så bara ställa så här. Skriv. Skriv. Och sen scrolla ner. Tryck på knappen spara. Så är det live. Då är det ute. Det går inte igenom något annat filter. Det publiceras direkt. En viktig sak som man ska ha med sig, det är den här stora rutan precis ovanför spara. Det är att man faktiskt ger bort det här under en fri licens. Man ger bort under Creative Commons erkännande dela lika. Och det innebär också att man inte kan plagiera från andra ställen och kopiera in. Det är någonting som vakas över väldigt hårt av de som är mycket aktiva på Wikipedia. Och raderas on site utan att fråga först. Så det är väldigt viktigt att med sig. Men efter man tryckt spara så är det bara boink ut. Vem som helst kan läsa. De som sitter på datorn bredvid kan kolla. Så det går väldigt fort. Ja. Det är en fråga. Ja. Jag glömde säga det i början. Fråga hela tiden så fort ni har en fråga. Det är det som är det intressanta. Ja, men om man vill lägga in en länk då. Mm. Alltså om man vill ha det sådär blått. Hur gör jag då? Mm. Så måste jag lära mig de där. Du måste tyvärr lära dig den lilla syntaxen. Ja, men vad hittar jag det? Måste jag titta det på? Jag kommer att visa lite grann sen. Men framförallt. Så finns det en jättebra hjälp. Eller den är inte jättebra, men den finns. Och den kan bli bättre. Den är lite för omfattande för att det finns. Man blir svårt att hitta i all hjälp för att det finns för mycket hjälp. Men i skolan, som ni som är här, hur kan man använda Wikipedia i skolan? Och det är här lite grann vi kommer in som Wikimedia Sverige. Vi är en ideell förening som är en stödförening till Wikipedia och lite andra projekt. Vårt syfte är att göra kunskap fritt tillgänglig för alla. Egentligen samma syfte som Wikipedia, men vi begränsar oss inte bara till Wikipedia, utan finns det andra sätt som vi kan göra kunskap fritt tillgänglig så gör vi gärna det. Och vi är någon typ av lokal avdelning av Wikimedia Foundation som är den stiftelsen, den ideella stiftelsen i USA som driver alla servrarna och som har allting. Väldigt löst knutna egentligen. Det enda som är att vi har ett kontrakt på att vi får använda namnet Wikimedia Sverige. Och hur kan man göra det då? Det var en fråga där. Kan man använda det som källa? Och jag brukar säga att man ska inte använda Wikipedia som en källhänvisning. Det ska man egentligen inte göra med några uppslagsverk. Och Wikipedia skiljer sig inte på det. Ett uppslagsverk är en ingång till ett ämne. Det är där man lär sig någonting. Och på Wikipedia så har man den tacksamma att man oftast kan gå vidare. Det finns oftast redovisade källor på de många ämnen. Så att man kan läsa mer. Och det är där man ska använda själva källan i sin rapport. Men beroende på vilken nivå man är och vad man ska använda det till så kan det ju liksom vara nog om man sitter och över middagen diskuterar vilken som är huvudstaden i ett visst land.
så kan man ju såklart använda Wikipedia för att bara gå in och titta på det och så nöja sig med det. Man behöver inte klicka på alla länkar tills man hittar i någon CIA World Factbook eller någonting sånt. Men det är det korta svaret, att försök att inte använda det som din slutgiltiga källa. Wikipedia är en startpunkt, inte en slutpunkt. Med det sagt också, att om det är det enda man har gjort, så tycker jag att man ska vara ärlig och öppen och säga att jag har bara läst Wikipedia, jag orkar inte trycka på några länkar. Det är min källa. Skickar du tillbaka mikrofonen? Så vad du säger med andra ord är att, och det som nu har jag barn som i skolan har fått informationen att de inte får lov att använda Wikipedia som källa. Men vad du säger det är att ingången är Wikipedia som hänvisar till en källa som du kan använda och skriva källa. I den bästa av världar så finns, är det så bra i artiklar och så borde det vara på alla artiklar. Mm. Så det är det som jag uppmuntrar. Mm. Och sen beror det på lite vilken nivå man är där, om man ska, som jag sa, ska man läsa vidare eller räcker det att vara där. Men det som sägs från vissa lärare, det är ju att Wikipedia får inte lov att användas som källa. Mm. Det var lite tajt, för att om man nu har gjort det, för att jag vet att många studenter och elever gör det ändå och mörkar och säger inte vart de har fått den här informationen ifrån. Det tycker jag är värre än att faktiskt säga att jag fick den där. För då kan vem som helst som kommer efteråt värdera. Okej, här kommer källan från Wikipedia. Då kanske det inte är sant, för det kanske inte är sant. Och det är där som punkt nummer två är. Det är att lära ut just källkritik. En artikel på Wikipedia helt utan källor. Ska man vara lite vansklig med vad det står, då måste man börja värdera. Och det där är svårt om man läser i ett nytt ämne som man inte kan någonting om. Det är lättare om man läser i sånt som man kan lite om. Men det är en utmärkt övning att använda Wikipedia som en källkritisk uppgift. Och kanske ta olika sorters artiklar där det faktiskt finns många fina, bra källor. Man kanske kan hitta artiklar där man själv kan se att de här källorna är kanske inte de bästa. Det kanske är bara källor från kvällstidningar eller någonting sånt som kanske inte är de tyngsta källorna. Och se hur man kan arbeta med elever och studenter, hur de själva kan värdera innehållet. Eller om det kommer från akademiska uppsatser eller någonting sånt. Så, som en källkritisk uppgift så tycker jag att Wikipedia är en riktigt bra sak. Och det ger också att man förstår i hur Wikipedia fungerar. Framförallt tycker jag när man visar källkritiken så ska man visa hur enkelt det är att redigera. Att trycka på redigera-knappen, skriva till någonting bra och sen trycka att spara. Man ska inte skriva någonting dåligt som test, för det kommer att ogillas. Kanske hela skolans IP-nummer range blir blockerad. Och det vill man inte. Men det som jag tycker är mest intressant, det är att använda Wikipedia som någon sorts redovisningsuppgift. Att skriva artiklar på Wikipedia och att publicera dem. För att det leder till så mycket mer. Man kommer att hamna i en diskussion. Man kommer få andra bidragsgivare som inte är på skolan kommer in och petar i texterna och det kommer att för sig gå en diskussion. Jag går tillbaks lite grann här. Där räcker kanske. För det finns en flik här, diskussion, där kan man, när man diskuterar just det här ämnet och vad som innehåller. På webbstjärnan så har ingen börjat diskutera än och det beror nog mest på att det som står här inte är så kontroversiellt. Det finns till exempel här det finns en extern länkar, men det finns ingen riktig källhänvisning, inte någon not eller någonting sånt. Och det behövs kanske inte heller, för att det är inte så kontroversiellt. Men i vissa ämnen, alltså allting är kontroversiellt på riktigt. Det redigeras och böljas fram och tillbaka hela tiden på Wikipedia. Och diskussionssidorna kan bli mångdubbelt längre än själva artikeln och arkiveras både 1, 2, 3 och 4 gånger. Göteborgskravallerna 2004 har en diskussionssida om där liksom vilka källor ska användas och vad ska vi skriva artiklarna, ska det namnges vilka som har varit med och så vidare. En otroligt lång sån där diskussion som faktiskt var tillräckligt stor för att någon skulle kunna göra sin C-uppsats på bara diskussionssidan.
Just det. Och Wikipedia är utbildning. Här kommer vi som förening in rejält. Vi åker gärna ut till skolor, till lärare. Håller kurser om ni vill försöka använda det här som en redovisningsuppgift. Det är ett projekt som vi egentligen har importerat från USA. Där man har testat det framförallt på universitet. De kallar det Wikipedia Education Program. Vi tycker att Wikipedia utbildningsprogram låter lite konstigt. Så vi använder det lite enklare Wikipedia i utbildning. Och det handlar om att vi kommer och lär lärarna hur de kan använda sig av det här verktyget. Så att de själva sen, ni själva, kan använda det med era studenter och elever. Och vi har precis egentligen kommit igång med det här. Så, och vi har en anställer en tjej som börjar 1 oktober. Så från och med då så kan vi skicka ut folk. Men det är inte så långt bort. Vi är en ideell förening, men vi har idag 3 heltidsanställda och några deltidsanställda. Och alla pengarna som vi får, som samlas som Wikimedia Foundation, är, eller inte alla, men i huvudsak så är det donationer. Wikimedia Foundation har en årlig budget på förra året i storleksordningen 30 miljoner dollar, alltså 200 miljoner kronor. Och är en världens 5:e mest besökta webbsajt. Tittar man på 6:an så är deras i miljarder. Och tittar man på andra svenska myndigheter som kanske inte serverar lika mycket information så kan det vara också flera 100 miljoner. Så det är ganska billig, men det beror ju på att allt innehållet görs av volontärer. De som sitter på Wikimedia Foundation, de jobbar mest med teknik och lite grann med informationsspridning. Vi jobbar inte med teknik, vi jobbar nästan bara med informationsspridning. Gör sånt här, åker ut på kurser, pratar med museer, arkiv och hjälper dem hur de kan komma använda, dels hur de kan använda Creative Commons, men också hur det kan användas på Wikipedia. Det finns 2 stycken Wikipedians in residence just nu på Riksantikvarieämbetet. Där den ena jobbar med teknik, hur Riksantikvarieämbetet kan sprida sitt material genom Wikipedia. Och den ena bara informerar de anställda. Så det här har vi precis börjat med. Och det får ni jättegärna vara med på. Det finns ett litet instegsprogram som vi kallar för Wikipedia-vänlig skola. Och det här handlar egentligen om att man gör sig ett litet åtagande. Om att man så småningom, kanske någon gång, vill göra ett sånt här utbildningsprogram. Att man vill använda det i skolan, men man är inte riktigt redo för det än. Så har vi satt upp några punkter som vi inte har spikat än, för det här är fortfarande dagsfärskt kan man säga. Men om man åtar sig att göra det här programmet så kan man få kalla sig för en Wikipedia-vänlig skola. Vilket kan vara bra i vissa sammanhang, att marknadsföring, att man är en Wikipedia-vänlig skola. Vissa kanske inte vill använda det, men det kan vara ett sätt att profilera sig på. Jag visade att det fanns en hjälplänk. Den här länken här, det är en länk till den sidan. Allt det här som jag visat har varit länkar till olika sidor på Wikipedia som fördjupar där ni kan läsa mer. Men det finns inte bara hjälp som där. Och vi finns som förening som hjälp. Men det finns också på nätet, på Wikipedia, så finns det ett faddersystem som man kan söka upp. Och vi ska försöka hjälpa till att utveckla det här faddersystemet, speciellt för när det kommer hela skolklasser och som vill skriva att man kan få en dedikerad fadder till sig som hjälper och guidar in i framförallt i alla diskussioner som man kommer att hamna i på Wikipedia med andra erfarna wikipedianer. Och det finns också en mailinglista om man vill prata lite runt omkring. Det finns en Facebookgrupp som heter Svenska Wikipedia och vad mer? Om det är någon som fortfarande använder datorprogrammet IRC så finns det en sån kanal, men det börjar fasas ut lite grann. Finns några fallgropar? Ja, det finns några fallgropar. Eller det finns egentligen ganska många fallgropar. Men det här är de 2 vanligaste. Den vanligaste är intressekonflikt. Man börjar skriva om någonting som är mig själv väldigt kärt. Till exempel om sin egen skola.
Det finns en policy, eller en riktning som heter intressekonflikt, just för att det är så svårt att skriva neutralt, som var en av grundprinciperna. Det är svårt att skriva neutralt om någonting som man verkligen bryr sig mycket om. Och därför tycker wikipedianerna att man helst ska försöka hålla sig borta om det, från det. Men det är inte förbjudet att skriva. Man får skriva om saker som man själv har intresse i. Men man ska vara medveten om att vara väldigt försiktig med värdeord. Man skriver kanske inte "vi är den bästa skolan i Östhammars kommun" eller någonting sånt. Möjligtvis kan man skriva då istället "Gimo Bruksgymnasium blev utsedd till bästa kommun av Lärarförbundet 2007 och så en källa till det. Och det där är ju helt två olika saker. Det ena är ett påstående bara med massa värdeord. Det andra är en hänvisning till någon annan som har gjort ett påstående. Och om den här andra personen, som till exempel Lärarförbundet, som i allra högsta grad är en relevant instans på det här ämnet, så kan det förtjäna sin plats i artikeln. Men intressekonflikt är svårt och många faller i gropen på det. En fråga? Nej. Den andra svåra, det är ju som jag var inne också på, med att det är ett uppslagsverk. Det finns en jätteutarbetat system för vad som är relevant för en egen artikel, för vad som platsar att få finnas på Wikipedia. Och ta till exempel, så kan vi säga att en författare som har gett ut två böcker, inte på egna, utan blivit utgiven, alltså inte självpublicerat, då platsar man för en artikel. Har man sålt guld i som artist, eller har man spelat i högsta ligan i en serie i sport, så är man värd en artikel. Ofta så skriver man artiklar om saker som inte är relevant, och de blir raderade ganska fort och bara hänvisade till den här riktlinjen. Tyvärr inte tillräckligt trevligt, tycker jag. Speciellt som det är ofta nybörjare som gör det här. Där tycker jag att man ska diskutera gärna mer. Men vi jobbar på att förändra kulturen. Jag sa att det skapades 100 artiklar varje dag. Det var egentligen inte riktigt sant. Det skapas 200 artiklar varje dag, varav 100 raderas. Så det 100 nettot är 100 varje dag. Och på grund av att det är 100 artiklar som raderas, de allra flesta på grund av att de inte borde ha en artikel, gör att de som sitter och tittar och bevakar, och som de själva kallar patrullerar, de känner att de har en stor arbetsbörda i att gå in och läsa en artikel och värdera. Så att tyvärr så har de lite för lite energi för att dessutom orka diskutera det varje gång. Jag kör en liten till film här. Vi ska se. Fixa knapparna. Som egentligen mer visar den stora rörelsen, Wikimedia Foundation. We're sharing the sum of all human knowledge. How many people can say they do that as their job? What is the Wikimedia Foundation? I haven't been in a single other job where what we do is as transparent as what we do here. You're not a part of the team until you've taken the site out. Maybe Wikipedia will be down for 3 minutes. Okay. My favorite part about working here is pretty much the fact that we get free bagels with the orange juice. Everything's in the open. That's an impressive feeling. We're a nonprofit. We're not trying to make money. We're trying to make the world a better place. When I think about all of the possible ways in which I could create the environment in which the people around me are empowered to build a better world for themselves, working at the foundation is right near the top of that list. Anyone in this field can actually make a lasting difference in the way that people communicate and interact for pretty much all of time. Some of the work we're doing right now is going to make the knowledge of Wikipedia available on a cell phone in a third world country somewhere. What I do every day I know matters. 5 to 10 people are running a website that 500 million people a month see. I'm just blown away. The customer is everybody. It's the entire planet. The stuff that I would do because it sustains my soul, that's the sort of thing that I'm doing here in my work time. Like when I was recruited here, I was like, you know, why not? You know, why wouldn't I do this? You know, it's just a no-brainer. Så
Så där var anställda på Wikimedia Foundation i USA som var tekniker. Det var någon som jobbar med outreach och designers. Och hjälp eller få träffa andra wikipedianer. Wikifika.se. Vi har träffar regelbundet här i Stockholm och Göteborg. Mer oregelbundet på andra ställen i Sverige. Där vi egentligen bara sitter och diskuterar saker om Wikipedia. Vad har hänt den senaste tiden? Vad kan man göra? Och lite så. Väldigt informellt. Trevligt. Brukar vara, jag ska se om jag säger rätt nu då. Första torsdagen i varje månad på Café Panorama 5:00. Och sen tredje onsdagen varje månad så är det en Wikipub på Blekholmsterrassen. Och Wikilabs Monument, fototävlingen, som pågår just nu. Det finns appar man kan ladda ner och ladda upp direkt från sin mobil. Ni fick en liten broschyr, eller ett vykort där. Så det var egentligen mitt huvudsak. Nu kommer vi till det viktigaste. Om vi har några fler frågor om Wikipedia. Jag undrar vem det är som bestämmer egentligen vad det är som är relevant och inte. Alltså hur jobbar de som tar bort grejer? Det sker i två led kan man säga. Dels så finns det en lista på vad som är relevant och den kan man egentligen bara läsa innantill och bocka av. Det kan vem som helst göra. Men hur den här listan kom till, den är ju intressant och det har ju varit en diskussion. Den har växt sig fram sakta men säkert med massa diskussioner över 10 år nu. Och till exempel så kan man, den senaste diskussionen som jag själv tycker är intressant, det har man diskuterat om förut. Så har alla professorer varit värda en artikel utan snack. Det har inte, alltså, och med de här relevanskriterierna så är det sådana som absolut är värda en artikel. Man kan höra vem som helst men har gjort någonting speciellt som inte står med på listan men som helt uppenbart är relevant. Då kan man också få en artikel eller ämnet kan få en artikel. Men den diskuteras fram och professorer tyckte man var lite för snävt så nu får även docenter automatiskt, eller får automatiskt. De kommer inte raderas automatiskt snarare. Och den här diskussionen pågår hela tiden. Och hela tiden om olika ämnen. Och för vissa ämnen, till exempel militära grader. Så en kapten på 1600-talet var ju helt uppenbart en väldigt högt uppsatt person. Medan en kapten idag är ju nästan alla, så att säga. Så att på det sättet så det är en väldigt stor skillnad i hur det här har varierat över tiden. Så det finns sådana riktlinjer också. Men det är en jätteintressant alltså själva sidan i sig är intressant att se vad finns där, men den är inte statisk. Tycker man att någonting är fel så kan man diskutera det fortfarande och den går att påverka. Går ganska segt mest för att det inte är ett jättebra medium för att diskutera på. Eftersom man trycker spara så får man hoppas någon annan kommer in och läser och trycker spara och sådär. Så det är inte chatt, man meddelar sig inte till varandra. Men får jag fråga också om en sak om just det där med innehåll? Ingen av er, om man tittar på Jan, på dig till exempel, så har du ingen artikel. Lennart har ingen artikel. Varför finns inte det en artikel där jag kan hitta er och vilka ni är? Är det så att det är inte centralt? Är ni, jag hittar ingen på dig i alla fall. Jag hittar ingen på Lennart heller. Lennart är den nya ordförande i svenska Wikimedia. Vem dokumenterar er historia om inte Wikipedia gör det? På sätt och vis så dokumenterar ju Wikipedia den historien genom våra egna användarsidor. Eftersom vi är väldigt aktiva och att alla våra användarbidrag sparas. Det var jag inte inne på förut, att man skriver. Det sparas och loggas och vem som helst kan se det. Så ni kan gå in och titta exakt på vad gjorde jag igår på Wikipedia. Vad skrev jag exakt? Vad la jag till? Fram till den första dagen jag började i januari 2006. Ni kan se precis allt som jag har gjort. Så på det sättet sparas det på... Fast då måste jag veta att Lennart är Hannibal. Om jag inte vet så vet jag faktiskt inte vad han har bidragit med. Och det är faktiskt så att vi själva uppfyller inte relevanskriterierna som Wikipedia har satt. Så vi är inte värda artiklar där. Den kan diskuteras kanske, men... Den bör kanske diskuteras när de som skapar själva sajten inte ens själva dokumenterar sitt eget arbete. Vem ska då göra det? Många av dem som är vad ska man säga,
alltså Jimmy Wales och amerikaner, senior designers, och Sue Gardner som är vd. Lars Aronsson har en artikel, fast inte för sina gärningar på Wikimedia Sverige, utan genom sina gärningar genom projektet Runeberg. Han har också varit med i styrelsen i föreningen och varit med sedan 2001 på Wikipedia. Det är en intressant fråga. Men jag tror att jag den var lite, svår att svara på också. Svår att svara på, och jag har lite intressekonflikt, så jag ska inte ge mig in i diskussionen själv. Nej, men det här är väl en svaghet i Wikipedia, intressekonflikten. Därför att om inte ni som faktiskt är aktiva själva kan skriva artiklarna om er själva, vem ska då göra det? Ja, just det. Jag tror att rent, eftersom jag har varit med så länge och vet hur de flesta riktlinjerna fungerar, så skulle jag nog kunna skriva en ganska torftig och tråkig artikel om mig själv som är faktaspektad och med källor till varje påstående. Så det fixar vi nog. Men ja, jag vet inte. Relevanskriterierna säger inte att vi till, alltså inte ens våran förening Wikimedia Sverige har en artikel på Wikipedia. Varför inte det? Den har bedömts att inte vara relevant. För den är inte relevant i sig, för att de flesta som läser Wikipedia behöver inte känna till att Wikimedia Sverige till. Jo, det behöver man veta. Därför man behöver förstå hur den här verksamheten organiseras på all nivå. Mm. Så jag tycker att det finns en relevans för de flesta jag träffar, och det är ju, kan ingenting. Mm. De har absolut ingen aning. De frågar så här, jaha, men vem är det som gör Wikipedia? Ja, säger jag, det är en massa frivilliga människor. Jaha, men hur får de betalt då? Ja, de får betalt utav donationer, men vem är det som donerar då? Ja, säger jag, det är Google. Google och Bill Gates är jättestora bidragsgivare. Och sen är det massor med privata små bidragsdonationer. Det är faktiskt omvänt förhållande. Det är större med små så donationer. Google och Bill Gates ger ungefär 10% och privata donationer är 90%. Fast sen kan man ju diskutera Googles insats på andra sätt. Men nej, förlåt. Ja, ja. Det, förlåt. Jag ska inte ta det. Men jag menar, de vet ingenting. De vet inte ens om att Wikimedia Sverige finns. Och finns inte det på Wikipedia, hur ska man då veta när Wikipedia blir källan för att ni vill vara samlade kunskapen av all mänsklighetens vetande? Jag menar, om jag ändå inte kan hitta det där, hur ska jag då veta om att ni finns? Det lite i det här som det är på sajter, så finns det en om Wikipedia eller någonting sånt. Det finns det på Wikipedia också. Nu ser jag den inte riktigt här. Men går man in på hjälp eller kontakta eller stöd, så kommer man kunna hitta föreningen på alla de tre sätten. Så vi ser oss mer som en bakgrundsgrej än en central del i själva uppslagsverket. Det finns en artikel om Wikimedia Sverige med, om man skriver Wikipedia kolon före, men inte i själva uppslagsverket. Men en bra fråga. Jag vet. Några fler frågor? Då har jag en fråga till. Jag på mina frågor. En annan sak som väcker mycket funderingar, det är ju liksom att man får vara anonym. Mm. Nu vet ju jag att ni är inte så anonyma gentemot varandra i communityn. Ni vet ungefär vilka ni är, även om ni inte vet precis vilka alla är. Kan du inte berätta lite omkring liksom ställningen kring just det beslutet, och varför tycker man att det är viktigt att alla kan bidra trots att man inte behöver tala om vem man är? Eller? Absolut. Och den största skälet till att man inte behöver tala om vem man är för att bidraget som sådant, alltså själva det man trycker och skriver spara, det ska vara självförklarande och liksom med sina källor. Alltså så att det skulle inte spela någon roll vem som skrev det. Utan om det var en professor som skrev webbstjärnan i en skoltävling och så en not här och så en referens här nere, så är det lika mycket värt som om det var en åttondeklassare som skrev det. Alltså det är själva sakerna som betyder, inte vem det är som skriver. Så det är ett av skälen till att man inte behöver göra det. Det andra är rent
tekniskt sett så är det ju ett extra steg om man måste trycka på logga in eller skapa ett konto innan man trycker skera. Så att vi tror att vi kommer att ställa folk utanför som faktiskt vill bidra men inte vill skapa sig ett konto. Och eftersom sakinnehållet är det viktigaste, att det faktiskt kommer in saker, så tycker vi att det är bra att ha det på det sättet. Och att man kan använda pseudonymer istället för riktiga namn när man väl har skapat sig ett konto vet jag inte riktigt. Jag använder ju mitt riktiga namn och jag vet att flera andra använder sina riktiga namn. Och jag har träffat folk som använder pseudonymer. Men det finns, som du sa också, många som jag inte har en susning om vilka de är. Men som är väldigt stora bidragsgivare och gör saker hela tiden. Var det svar nog på din fråga? För då kommer nästa fråga, som jag också alltid får. Men om man nu bidrar anonymt, granskas inte det innan det kommer ut på nätet? Och det där är en vanlig föreställning om att det finns någon som sitter och granskar. Mm. Hur gör ni när ni följer? För jag vet ju att ni har, att ni sitter och följer upp det som händer på Wikipedia. Ja. Det granskas, ingen granskas innan det kommer ut. Utan oavsett om man är oinloggad eller har ett konto så publiceras det direkt på svenska Wikipedia, inte på tyska. Där måste man skapa ett konto för att det ska gå direkt. Men på svenska Wikipedia kommer det ut direkt när man trycker på spara. En intressant sak här också med anonymiteten och med det med att om man skapar sig ett konto och använder en pseudonym så är det bara det andra kan se. Om man inte gör det utan bara trycker redigera och spara, då lagras IP-adressen, alltså datorns adress på nätet, så att det går att spåra vart någonstans den stod. På en skola till exempel, en skola kan ha en IP-adress men 100 datorer, så det går inte att spåra direkt till vilken det är. Och till vissa lägenheter så är det en till själva byggnaden, och det kan finnas 20 stycken lägenheter som ser ut att vara från samma. Men till exempel en mobiltelefon, om man redigerar från den så har ju den sin egen. Och de som betalar lite mer kan också få sina egna adresser. Vet säkert .se mycket bättre om hur IP fungerar. Men så det är en sak att skapar man sig ett konto så blir man mer anonym än innan. Så det är en intressant sak. Nu tappar jag bort mig lite grann i din fråga här. Granskas det? Just, granskas. Mm. Så inget granskas först. Men det finns den här. Och nu tror jag att jag ska gå ut och gå live på, om det finns ett internet. Det borde det göra. Det finns en länk här som heter senaste ändringarna. Och här kan man se precis vad som har hänt nyss. För någon minut sedan så var det någon som redigerade artikeln Melodifestivalen 1966. Den här personen har skapat sig ett konto som heter Gode Tor. Och nettot på hans redigering var 21 extra bytes. Då kan man klicka här bara på skillnad. Så får man se exakt att han tog bort den här raden och la till den här raden. Egentligen så kanske han skrev om den lite grann också. Så där lagras det. Så den förra versionen finns kvar. Jag kan se den i sin helhet om den vill. Så man kan liksom aldrig riktigt förstöra någonting på Wikipedia, för allting finns kvar bakåt. Ända tills det började, alltså tills någon skrev artikeln startades, Melodifestivalen 1966, en musiktävling som kanske börjar med. Och om man dessutom vill så kan man gå in här på Gode Tor och se exakt allt han har gjort här, det som jag pratade om, varje enskild redigering. Och det här man liksom, som lite källkritik, man kan se, har en person bara redigerat i ett ämne. Här är någon som redigerar bara i Melodifestivalen artiklar. Kanske någon som är väldigt duktig på det och intresserad och gör det bra. Men om det är någon som är inne i kontroversiella artiklar och man ser ett mönster, så kan man lätt hitta när någon har en agenda. Eftersom allt finns, och jag är inte inloggad nu, men vi kan ändå se det här. Så vem som helst kan se det här.
Och nu ska vi se hur man går tillbaka här. Den här. Här är det många av dem som är hängivna wikipedianer som sitter och kontrollerar vad som händer. Jag vet till exempel att Yger, för han varje dag, varje morgon, så sitter han och skriver 5 artiklar om församlingar. Det har han gjort i 11-12 månader nu. Han har skrivit, jag tror att han har skrivit 3500 artiklar. Socknarna han är klar med, det var bara 2200 eller någonting sånt. Så han skriver jättemycket. Så honom kommer inte jag behöva titta på och klicka vad han skrev nu. Utan jag träffar honom personligen också. Jag vet att han är väldigt hängiven. Men här kan vi till exempel se att en användare som heter Tegel blockerade ett IP-nummer i 3 dygn på grund av klotter. Och frågan är, vilket IP-nummer var det där? 212, kan vi se den där nere? Var det? Nej, det här var den som fixade det. Men någon hade skrivit, men han är ful. Så där går allting snett. Och det är typiskt att är man... Det jag har märkt av dem som håller på och tittar på den här sidan mycket, och jag också, det är att bidragsgivare som man dels inte känner igen granskas hårdare, och dels sådana som är oinloggade granskas hårdare. Men när jag säger granskas så är det fortfarande av volontärer som sitter hemma. Alla kan vara på jobbet en dag och ingen sitter och granskar, det kan komma igenom saker. Eller så på kvällarna mellan 7-8 när alla sitter online samtidigt, så rör det sig om knappt sekunder innan klotter tas bort. Vi måste nästan titta här hur lång tid det här tog bara för det. 08.47 skrev han, men han är ful. 08.49 så är det borta. Av frivilliga. På en onsdag morgon. Jag har en liten fråga. Ja? Du nämnde det här med Tyskland, att de har andra regler. Mm. Hur fungerar det om jag vill redigera en artikel i ett annat land? Mm. Alltså. För det första så skiljer vi inte på land utan på språk. Ja. Så för att det finns många som pratar tyska i andra språk eller andra länder än Tyskland, Österrike, Schweiz och, eller ja, inte så jättemånga, men framförallt där. Det finns några svenskar i Finland som redigerar här och man kan titta vad som helst. Så att man redigerar på språket. Mm. Och egentligen så är det samma sak. Man bara går in på till exempel här. Jo, men måste man vara inloggad på vissa då? Eller, som du sa, att på tyska så var du tvungen att vara inloggad för att redigera. Nej, inte för att redigera, utan för att det ska synas omedelbart. Ah, okej. Okay. Så du kan redigera och sen får man vänta en liten stund tills någon som har varit inloggad en stund kommer och granskar det och tycker, ja, det här var inte klotter. Då förstår jag. Ja. Och om jag gör en inloggning, alltså om jag skaffar mig ett sånt här, gäller det då i alla, på alla språk? Ja, eller? Mm. Det gör det. Bra. Så man behöver bara skapa sig konto en gång. Ja, fast rent tekniskt sett så blir det att när nästa gång du kommer till en annan språk så skapas det kontot i bakgrunden åt dig. Så jag har konton på runt 750 olika projekt. Vi kallar det svenska Wikipedia ett projekt, engelska Wikipedia ett projekt. Sen finns det ju massa andra. Och det är 280 stycken språk som det finns på. Sen finns det andra systerprojekt också. Till exempel mediabas, en artdatabas. Det finns en samling av citat, en samling av källtexter. Och det finns där man försöker skapa läroböcker som kallas Wikibooks. Och det finns där man försöker skapa kurser som heter Wikiversity. Så att Wikipedia kan man säga, det är på en av de lägsta nivåerna. Sen kommer Wikibooks ovanför, sen Wikiversity. Liksom, i hur man abstraherar det i... vill tillgängliggöra det. Jag vet inte om vi behöver ge oss nu, klockan är 9, om folk behöver gå tillbaka till sina jobb. Finns det någon avslutande fråga? Nej, jag vågar inte ställa dem. Ja. Tack så jättemycket för att du kom, Jan. Tack.